Björn Ulvaeus hjärtskärande avslöjande om dottern i dokumentären Hon kände inte igen oss. Björn Ulvaeus berättar om tuffa ögonblicket med dottern. Lördagen den 6 april 2024 markerar en legendarisk dag i svensk musikhistoria. För prick 50 år sedan tog bandet ABBA världen med storm när de vann Eurovision Song Contest. ABBA satte Sverige på kartan. Bidraget var Waterloo och efter den solklara vinsten var framgången ett faktum. Bandet skulle komma att bli ett av världens största och Sverige var nu en seriös spelare i den internationella musikvärlden. Men bakom kulisserna såg det genom åren annorlunda ut, något som framgår i SVT-dokumentären Sagan om ABBA. Inte nog med att världen hade svårt att acceptera bandet för dess kommersiella framtoning, det fanns också sprickor mellan bandmedlemmarna Björn Ulvaeus, Agneta Fältskog, Benny Andersson och Anni-Frid Frida Lyngstad. Konflikten inom bandet. Visserligen är det kanske inte så konstigt. ABBA bestod ju nämligen av två par, Björn och Agneta samt Benny och Anni-Frid. Och det kan ju inte vara lätt att vara tillsammans med sin partner och samtidigt vara med varandra nästan dygnet runt. Speciellt inte när producenter och musikbolag drar igen åt alla håll och kanter, något särskilt Agneta och Anni-Frid fick uppleva. Vår dotter kände inte igen oss. Och strax innan framgången i Brighton födde Agneta sin dotter Linda, som hon fick tillsammans med Björn. Men bebisbubblan höll inte länge och när de kom hem efter Eurovision-vinsten var ingenting sig likt. När vi spelade Waterloo i Brighton var vi borta i 2 eller 3 veckor. När vi kom hem kände vår dotter inte igen oss. Det var tufft, säger Björn Ulvaeus. Agneta Fältskog om tuffa perioden. Extra tufft var det för Agneta, som slets mellan att vara mamma och en internationell popstjärna. Det var en jobbig tid för mig. Vi fick vår dotter 1973, så hon var bara 1 år gammal när vi vann i Brighton. Allt hände samtidigt. Men det är ofta så. Man påbörjar sin karriär samtidigt som man vill bli mamma, säger hon i dokumentären och fortsätter. Det är ett hårt jobb. Man har alltid dåligt samvete. Hon vill ha mig och ABBA vill ha mig. Det är väldigt svårt att göra allt. Och att ha en liten dotter som inte kunde känna igen sina föräldrar är någonting Agneta inte kommer glömma. Det var hemskt. Hon var så liten.